Mina damer och herrar, välkomna till episod 11 i den här MyPlayer-serien. Jag tycker att den här serien är så rolig och jag hoppas att ni också tycker om det. Då får ni jättegärna lämna en tumme upp på den här videon, för det hjälper mig och det hjälper kanalen och jag uppskattar det väldigt mycket. Jag vill också bara påminna er att fortsätt kolla på mina videos, för det kommer komma ut en tävling och det är en chans för er att alltså vinna FIFA 21 när det väl kommer ut. Det kommer vara det någon gång i oktober månad. Så jag kommer göra en tävling, håll koll på det, så har du eller någon av er chansen att vinna FIFA 21. Nog snackat om det, vi ska se vad vi har i denna episoden. Då har vi alltså Falkenberg som vi kommer spela här mot Elfsborg och även BK Häcken. Och snart är vi alltså igenom april månad, så det ska bli intressant. Okej, vi kan se alltså inför Falkenberg. Jag vet inte varför jag har så låg uthållighetsbar där. Men det spelar ingen roll, Christian kommer ändå köta på här. Det är semifinal mot Falkenberg. Som sagt, semifinal mellan IFK Göteborg och Falkenberg. Nu ska vi ta det här så vi kan vinna en titel för IFK Göteborg. Åh, han slarvar! Skjut då! Alltså, jag vet inte. Jag är inte lika glad att det blev ett sånt mål, men jag bryr mig verkligen inte. Det står 1-0 för IFK Göteborg och det är det som är det viktigaste. Kolla här, ingen corona i Göteborg. Bra. Ut där! Gör målet! Gör det då! Oj, oj, oj! Och det står 2-0 för IFK Göteborg. Christian med en assist, han är inblandad. Om inte han hade sprungit där, jag hade själv sprungit och skjutit med höger fot. Men nu var han i en bättre position liksom. Jag är tvungen att spela den bollen. Och Falkenberg ligger under alltså. De kan inte stoppa Christian, han är för bra. Jag försökte ge Falkenberg lite handicap genom att vara lite trött. Men det hjälper inte. Christian is on fire. Hallå, ingen är med på bollen. Vad gör ni? Det gick förbi två av mina spelare. Vad sysslar de med? Nu kommer det bli mål bara för det. Kolla in där. Bort med den! Nu har han hela ytan öppen här. Han har sprungit hela kanten. Nu blir han lite pressad. Han får in ändå ett inlägg. Vilken tur vi har. Kolla in Falkenberg. Han har sprungit återigen från halva planen. Han blir pressad. Kommer det ett inlägg? Nej, han spelar in den och han skjuter! Och det går ut, det går ut, det går ut. Vilken boll från Christian! Kom igen då, ska du lägga in den? Han lägger den bortre. Det hände ingenting där. Jag är så trött, jag är rädd att bli skadad. Jag vill bli utbytt eller så vill jag att matchen liksom ska gå över. Jag vill inte göra någonting mer. Jag vill inte dra åt min lårmuskel eller något. Jag tror det är liksom final nu som gäller, men jag vet faktiskt inte. Och här kan ni se semifinal, det verkar så. Och det är Malmö som går vidare. Malmö och Göteborg tror jag det blir alltså. Sveriges cupfinal. Och vi har redan några dagar efter faktiskt en match mot Elfsborg. Kolla in Christian, jag är riktigt trött, han behöver faktiskt vila. Men managern väljer att spela honom, han vet hur viktig Christian är för laget. Och vi ska se om vi kan liksom hjälpa till med något mål i första halvlek, men jag tror jag blir utbytt där kanske runt 65-70 minuten typ. Där har vi honom. Självklart är han matchens superstjärna. Alla kameror på honom. Bra spelat! Kom igen Christian! Ska vi göra mål? Nej! Jag kanske kunde lagt det till min vän, men jag valde att gå på skott. Jag tänkte jag skulle kunna få in den kanske där i bortre, men kanske borde spelat min vän där. Aj, aj, aj. Bra. Jag är fortfarande på bollen. Hej! Hallå, domaren fäller ju mig. Ja, jag hade skjutit mål. Hej, hej, hej. Här. Vinnes! Oh my day, så fattigt. Ja! Så ska det se ut. Ingen finesshot den här gången. Och det är precis innan första halvlek tar slut. Riktigt, riktigt bra jobbat. Oj, oj, oj. Bra spelat här. Kolla, jag håller i bollen. Spelar till min spelare och han ser min löpning där. One touch. Närmaste hörnan. Och så ser det ut då. 1-0. För IFK Göteborg mot Boråslaget Elfsborg. Aj, aj, aj. Vilken bra boll. Elfsborg. Nej, nej, nej. Det är en så snyggt där. Ska vi se. Här då, snälla.
Nej, men du är så dålig! Du måste säljas direkt, börja en annan sport. Du hade ett helt fotbollsplan. Och du träffar en Elfsborgsspelare. Så himla skämmigt! Skjut! Vilken räddning! Jag tror målvakten räddade den där. Och får vi se repris på det. Kolla in där, han räddade den. Sen har han skjutit volley! Jag tror det träffade honom i huvudet eller? Ja, ah, där byter han ut mig i 60 minuten. Det är klart vi simulerar. Oh, hoppas. Hoppas laget kan klara av det här. Och vi vinner 1-0 mot alltså Elfsborg och 3 poäng där. Riktigt skönt att se. Nästa match alltså mot BK Häcken. Vi kan alltså se uppställningen mot BK Häcken. Christian, full energi. Let's do this. Nu skapar vi kaos. Och vi har här 2 Göteborgslag, BK Häcken. Och IFK Göteborg är den här episodens sista match. Vi får se om vi kan behålla formen och försöka få ännu en 3-poängare och en vinst. Upp med bollen. Ja! Jag var först på bollen, men tyvärr min vänster fot. Det där, den lever ett helt eget liv för sig. Vi provar finess då. Han ger mig öppet läge, men jag missade. Titta in det läget där. Oh, det var väldigt nära. Christian vet hur nära det var. Han kommer, oroa inte. Han ska sätta dit bollen. Nej, kom igen, kriga för den. Jag tar den. Skjut då. Yes! Det är ingen offside, va? Nej, det är det inte! 1-0 IFK Göteborg! Allt, eller inte allt, men en del gjorde för att Christian bröt bollen. Så vi måste ändå ge Christian cred för det där. Bra jobbat, vi måste uppskatta lagets självklart samarbete. Så det ska vi inte ta ifrån. Här kollar vi målet igen. När BK Häcken-spelaren får den, då Christian vinner tillbaka den. Och så ser han sin medspelare där som sätter dit den. Det är ingen här. Nej, referee, alltså, han kan inte göra så. Vem är du? Ge honom rött. Skäms du inte? Försöker fälla Sveriges bästa spelare just nu. Efter Zlatan. Gå härifrån, Erik Friberg. Jag ska komma ihåg ditt namn. Ska fälla ditt huvud. Skjuta! Christian, återigen en assist. Vi börjar köra över allsvenskan just nu. Vad är det som händer? Oj, den här delen av halvåret av denna säsongen fungerar asbra. Kolla in Christian där. Viftar, fintar, djupledsboll. Enkelt sätter dit den. Så ska det se ut. Bomba! Jag fick läge där och gå för skottet. Jag tänkte, let's do this. Kan vi få en bild på det? Kolla vilken kameravinkel. Den hade gått in. Min målvakten var på G. Han bara, jag vill inte släppa in fler mål från Christian. Han har fått nog. Det är för dålig nick helt enkelt. Bra. Han kan skjuta. Han väljer ju inte att göra det. Det här blir... nu då. Skjut. Bam! Offside. Eller? Det är mål. Oj, vad snyggt. Vilket bra spel. Kolla, han spelar in där. Han lägger in den till Christian. Och han sätter den med vänster fot. Så kylig är Christian. Är det mitt första mål med vänstern? Ingen vet. Det kan ha varit en fel träff. It doesn't matter. Det spelar ingen roll. Vi gjorde mål. Vi säger inte till någon. Oj, Christian. Du är för OP. Häcken. Han har bollen fortfarande. Kan han lägga in ett inlägg? Det gör han. Och det måste rensas liksom. Och de har fortfarande bollen. Hallå! What? Hallå, fejkade han precis. Låg han ner där och hade typ ont och sen bara... Oj, det var mål och så gick han upp. Nej, vilket pissmål. Jag vill inte se någon replay på det där. Gå härifrån. Det kan vara en farlig boll. Det är det också. BK Häcken kan lägga in den. Målvakt. Oj, det blev en hörna. Bollen är i spel. BK Häcken! Skönt att han missade det där. Vad gör han där? Typ limbo eller någonting. Bra.
Jag kommer med här! Jag kommer med här! Här får du den! Gör mål! Du måste! Bra! 4-1. Var det spiken i kistan för denna matchen? Det vet vi inte, vi får se. De kanske släpper in ett fattigt mål, men det var bra spelat. Där har vi det. 4-1 för IFK Göteborg i den här matchen mot BK Häcken. Och BK Häcken har det lite jobbigt där. Christian straffade dem ordentligt. Där fick ni. Mina damer och herrar, vi har kommit till slutet av den här episoden. Jag hoppas ni tyckte om episoden. Det var väldigt kul att spela idag. Massa mål och assist. Men innan vi går, vi ska ta en titt och kolla på Allsvenskan. Vi kan se här att det är IFK Göteborg som leder det med 54 poäng. Mot Hammarby i alla fall, som är där på andra plats med 51 poäng. Vi kan se här i nästa episod spelar vi mot AIK Eskilstuna. Och så här ser matcherna ut i maj månad. Och det ska bli intressant att se här, för vi kommer spela mot Malmö, Sveriges cupfinal, så det får vi verkligen inte missa. Och sen är det slut egentligen, det finns inget på juli, juni. Så maj månad är det sista som kommer hända, så vi är i slutet utav den här säsongen. Hoppas ni tyckte om den här episoden. Glöm som sagt inte att hålla koll på mina videos om ni vill ha en chans att vinna ett exemplar av FIFA 21. Så det kommer vara en speciell typ av tävling och jag kommer ge instruktioner när det väl kommer ut, så missa inte det. Om ni tyckte om videon, lämna gärna en like, skriv gärna någon kommentar. Jag läser alla era kommentarer och besvarar dem självklart. Och ja, jag hoppas ni får en trevlig dag, så syns vi i nästa video. Ha det gött allihopa!